Här är Lily Wings klassiska kökshandduk som är en kökshandduk i 50x70 cm i släppt linnetyg. Hängaren den hittar du på långsidan så att när du hänger den på en krok så får den ett sånt här vackert fall. Vad som är så bra med våra kökshanddukar det är ju att när du har matlagning eller bakar så är det ju lätt att det blir ganska smutsigt. Men då är det bara att slänga in i tvättmaskinen och tvätta i varma grader och tåla att tvättas om och om igen. Du kan även använda kökshandduken som en större servett att ha i knät om du föredrar de här storlekarna framför våra vanliga servetter som är lite mindre. Och har du fler frågor eller funderingar om våra kökshanddukar så är det bara att ringa eller mejla oss så hjälper vi dig.